Här står jag med J Södras André Kalisir. Är du laddad inför mötet mot GIF Sundsvall? Yes, absolut. Det ska bli roligt att spela match igen. Och hur brukar du ladda upp inför match? Nej, jag tänker inte på så mycket. Det är väl dricka extra, äta lite mer kolhydrat än vad man gör i resten av veckan. Lite sånt. Men annars är det inte så mycket skillnad från resten av dagarna. Förra matchen blev det tyvärr förlust mot Kalmar. Vad tog ni lärdom av från den matchen? Oj. Nej, men det blev lite annorlunda eftersom vi fick en utvisning väldigt tidigt. Men jag tycker vi tar med oss att vi alltid jobbar hårt för varandra och vi skapar chanser ända in i slutsekunderna. Så det tar vi med oss till Sundsvall. Och hur går tankarna kring matchen mot GIF Sundsvall? Nej, men det är ett duktigt lag. Det ska man inte ta från dem. De spelar väldigt bra. De har inte fått med sig poängen nu på slutet. Men det är ett spelande lag och väldigt duktiga på hemmaplan. Och avslutningsvis, vilka är dina två främsta egenskaper som fotbollsspelare enligt dig själv? Oj. Men det skulle väl vara spelsinnet och att jag är ganska följsam. Det håller jag med om och det kan jag bekräfta. Tack så mycket. Tack för intervjun, André. Tack.